Tack så mycket. Hörs det? Ja. Ni måste ha fått ett sånt här papper. Det ligger i era svarta väskor, eller ni har kanske fått nu ytterligare ett till. Och det är de punkterna som vi ska gå igenom. Det är praktiska lösningar, så vi går till konkreta saker nu. Mitt namn är Yvette Martin och det finns en beskrivning där på era papper också, vem jag är och vad jag har gjort, så jag tänker inte gå igenom det. Jag är bara inhyrd av Akustikmiljö i Falkenberg för att hjälpa till med den här föreläsningen. Annars jobbar jag i en annan firma och har egen firma och lite här och där vad det behövs. Jag börjar med det här bifria samtalet. Och vi bifria samtalet, det är inte enbart HRF och jag och andra akustiker, utan det är vi alla som sitter här. Och det är väldigt positivt att ni har visat intresse och att ni vill vara med i den här kampen mot en bättre ljudmiljö. Genom att komma hit så kommer ni att ha en bättre förståelse om vad vi kan göra för att förbättra den här problematiken. Och det är både lätt och svårt. Jag ska försöka göra det begripligt för er. Jag tror många gånger att det här inte riktigt nått allmänheten. Kunskaper om vad man ska göra, det brukar förklaras på ett komplicerat sätt. Mycket logaritmer och mycket integraller. Och det är ingenjörer och det är så. Va? Så att det blir lite svårt när man har så många andra ansvar och så många andra bekymmer. Som mycket annat att sköta på sina arbetsplatser. Det är inte så lätt att sätta sig i det här med logaritmer och integraller. Så att jag ska försöka förklara på ett enkelt sätt. Som alla ska förstå, hoppas jag, genom att använda logiken. En vanlig, en enkel logik i det här. Här ser vi blommor. Nu kommer våren och det blir massa blommor och vi ska sköta våra trädgårdar. När vi jobbar med buller och ljud, vad är det första vi måste tänka på när vi kommer in i en situation som känns jobbigt när alla klagar? Hur ska vi börja tänka? Ja, vi måste sortera bort. Vi måste sortera. Vad är det som stör? Vad är det som vi vill behålla? Vi måste veta vad som är skillnad mellan ljud och buller. Det har blivit förklarat innan här tidigare. Och som sagt, så ljud är det som vi vill behålla. Och buller är det vi vill ta bort. Vi kan inte säga allmänt att buller är höga ljudnivåer. Så kan man inte säga. För att det var någon här tidigare som sa att även väldigt låga ljudnivåer kan vara buller. Så att det är väldigt relativt det här. Det är mycket psykologi det här. Det handlar helt enkelt att komma in i den situationen och sätta sig och fundera. Vad är det vi vill ta bort här? Det vi vill ta bort, det som stör, det är buller. Och det vi vill behålla, det är ljud. Och vi måste veta hur man jobbar. För att inte ta bort det som vi vill behålla. Och det är samma som ute i vår trädgård. Vi måste veta vad som är ogräset och vad som är blommor. Vi ska inte bara komma fram och rycka bort blommorna och alltihopa. Utan vi måste sortera på rätt sätt. Eller hur? Så det är det första. Och det går inte att jag säger här buller är höga ljudnivåer eller buller är det här. Utan det måste ni själva avgöra. Och det är väldigt relativt från människa till människa. Det finns några som är störda för en 25 decibels grej som låter. Och andra tycker 25 decibel är inga problem. Och det beror också på vilken tidpunkt under dagen och vad är det man vill göra i den lokalen just då och sådana saker. Det är väldigt relativt. Jo, för att sortera bort buller och ljud. Nu har vi sagt, okej, nu är vi i en lokal där vi är störda av till exempel ventilationsbuller. Och då kommer vi och mäter. Men grejen är att de flesta redovisar bara en siffra. För att förenkla det hela, som många säger. Vi måste förenkla. Och det förenklas så mycket att till slut vet vi inte vad vi håller på med.
När vi kommer och mäter buller, det här är en bullermätning. Jag presenterar Mr. Buller. Ja, det är så här att vi måste se vad är det för nivå i olika frekvensband. När vi mäter buller så mäts oftast i de här frekvensområden mellan, ja, här är det från 16, men ofta från 31 Hz till 4000 eller 8000 Hz. Och då måste vi veta, vad är det för frekvensband? Vilka är de här? Vad är det för staplade som ligger högt? Och vad är det för buller vi vill ta bort? Ventilationsbuller till exempel brukar ligga här. Det är väldigt, väldigt lågfrekvent buller. Precis som trafikbuller som går igenom fönstren. När det är dåliga fönstret, då går igenom glaset. Och till exempel rockmusik som har mycket lågfrekvent ljud går igenom väggar också. Allt detta ingår i det här området. Medan våra röster finns i det här området. Här ligger vokaler, här ligger konsonanter. Och vi måste veta, vad är det för problem? Är det ventilationsbuller? Är det trafikbuller? Är det lågfrekvent buller av något slags? Då måste vi jobba i det här området. Vad är det som händer oftast? Att vi har problem här. Väldigt ofta problem här. Och så ger vi åtgärder här. Då har vi kastat bort pengar och vi har gjort bara felaktiga åtgärder. Och vi blir frustrerade för att vi har satsat pengar på felaktiga saker. Så det första är, vad är det för buller vi vill ta bort? Är det här, då måste vi jobba här. Är det här med röster? Är det till exempel en kontor eller en restaurang? Vi vill dämpa röster. Då måste vi jobba i det här området. Längre fram ska jag berätta hur vi jobbar här eller där. Okej? Sen är det så en sak till som alla måste förstå som är jätteviktigt och som har sagts här tidigare. Det här med maskeringseffekten. Även det här händer väldigt sällan, att vi har låga nivåer här. För det mesta finns det väldigt höga nivåer här i det här området. Men vi säger bara teoretiskt att vi har låga nivåer här och att problemen ligger mest här. Då säger vi, ja, då gör vi åtgärder bara här. Det är fel. Vi måste nästan alltid prioritera det här området också. Varför det? För att det här området har en maskeringseffekt. Låga frekvenser maskerar höga frekvenser. Det lägger sig som en bullermatta, kallar jag det. När ni har till exempel en tjock dimma. När ni inte kan se varandra, eller hur? Ju tjockare dimma är, ni kan inte se varandra. Precis på samma sätt är det med låga frekvenser. Det lägger sig som en dimma på er eller på oss. Och då hör vi inte varandra. Och när vi inte hör varandra, då måste vi höja röster. Så har man inte åtgärdat det här området, då blir det i alla fall höga nivåer här. På grund av den effekten. Det är som fläkten i köket. När man har fläkten i köket på, då måste vi höja rösten. Det är först när vi stänger av fläkten som vi märker, åh, nu kan vi prata tystare. Eller hur? För att det är fläkten som har väldigt mycket av låga frekvenser som gör att vi måste automatiskt höja rösten. Förstår ni? Så att även om problemet ligger här måste vi alltid tänka på det här området. Och det här DBA-värdet som vi oftast bara redovisat för att förenkla det hela, det tar ingen hänsyn alls nästan i låga frekvenser. Vi jobbar alldeles för lite i låga frekvenser. Vi åtgärdar alldeles för lite låga frekvenser. Och då ligger den här mattan där på som tvingar oss att höja rösten hela tiden. Så att vi måste hela tiden tänka på det.
Innan vi går vidare och förklarar hur man jobbar vid låga frekvenser eller vid höga frekvenser, vilka åtgärder man ska göra, då måste vi börja med inredning. För att inredning, maskiner, allting som ingår i ett rum påverkar bullernivåerna. Oftast är det problem med stolar, till exempel. Det är för få människor som har funderat hur en stol fungerar. Och då tillverkar man felaktiga stolar. Och man köper felaktiga stolar. Varför det? Så här ser en stol ut, eller hur? På ett traditionellt sätt ser stolen ut så där. Vad händer? Hur uppstår ljudet? Har ni tänkt på det? Hur ljudet uppstår? När jag pratar nu, vad är det som händer? Vad är för låter? Det är för att mina stämband vibrerar. Det är samma som med en gitarr eller vad som helst. Ljudet uppstår från en vibration som sätter igång luftmolekylerna runt omkring. Vad händer när jag flyttar på en stol? De här benen, de fungerar som en stämgaffel. De vibrerar. Det vibrerar och de här vibrationerna, de överförs till sättet och överförs hit och det här vibrerar. Och allt detta sätter luftmolekylerna igång och det uppstår ljud. Ett obehagligt ljud. Flytta på en stol så fort ni kan och prova för att ni ska känna hur det vibrerar hela stolen. Hur ska vi köpa en ny stol som funkar? Hur kan vi ändra på det här? Ja, hur kan vi göra så att de här inte vibrerar längre? Har ni något förslag? Va? Pelare. Vad sa du? Pelare. Pelare? Jag förstår inte riktigt. Aha, så. Jo. Det kan vara en variant. Att man har en sån här stol som har bara en stomme. Så. Och sen blir det fyra såna. Med en rull på, eller hur? Det funkar bättre. Jo, men annars. De här. Varför ska man ha hela tiden på det traditionella sättet? Man kan bygga stolar som ser ut så här. Sammankopplade ben. För att när ni har en stämgaffel, om ni gör så här, ting, det vibrerar. Men om ni sätter fast de här två, de vibrerar inte längre. Eller hur? Det finns sådana. Det är väldigt sällsynt, men det finns ute i marknaden. Gå till IKEA och prova olika stolar. Det är bara på kul. Så att ni kommer att uppleva en jättestor skillnad mellan olika stolar, hur mycket de låter. Sen vill man göra det ännu bättre. Då sätter man en liten gummikudde här. Eller två. Eller några. Så att det blir ännu mindre vibrationer som överförs från ben till själva sättet. Vill man göra det ännu bättre. Då perforerar man det här. För att då blir det mindre motstånd. Det är samma sak när vi simmar. Vi gör så här. Då blir det mer tryck i vattnet. Men när vi gör så här, då blir det mindre tryck. På samma sätt, när vi perforerar det, då blir det mindre tryck i luften. Eller hur? En perfekt stol. Tänk på det. Undvik första sak i det här med akustik. Och att undvika onödiga bullerkällor. Det första man tänker är, hur ska vi undvika onödiga bullerkällor? Inte hur vi dämpar. Det kommer senare. Men köp tysta maskiner. Alltså fråga efter tysta maskiner. När det är dBA-värde som redovisas. Det för få som frågar efter hur mycket den här maskinen låter. Det finns väl lite efterfråga. Och det är efterfrågan som styr marknaden. Frågar man inte efter det så struntar tillverkare i det. Så frågar hela tiden. Vilket kylskåp låter mindre? Varför har ni inte kylskåp som låter mindre? En tvättmaskin. En mjölkmaskin, allting. Allting kan låta mycket mindre.
Tillverkarna bryr sig inte om man inte frågar efter det. Mm. Det är med maskiner. Sen går man vidare med inredning. Man kan jobba mycket med inredning också. Man behöver inte alltid jobba med väggar och tak, utan man kan jobba med inredning. Här har man jobbat med inredning. Det är en naturlig sak när det är en konferenslokal att tänka att man ska ha stoppade möbler. Varför tänker man inte så i andra lokaler? Stoppade möbler, använd absorbenter. Absorbenter som går lätt att klippa och forma och använd det bakom bokhyllor och överallt. Den här soffan till exempel, det var någon som ville ägna en liten tanke åt det här. Det funkar jättebra i skolor. För att nu är det väldigt vanligt att man har öppna studieytor i korridorer och överallt. Barn bara går ut från klassrummet och de ska sitta överallt och plugga själva. Så att de här sofforna, de funkar bra för att man har byggt dem som en panel med spalter. Och där inne sitter en absorbent, till exempel. Det är bara ett exempel. Men man kan, om man ägnar lite tanke åt det här, så går det att göra mycket saker med inredning. Bullerskärmar. Det finns ute i marknaden hur mycket skräp som helst. Gå inte på vad som helst och köp inte bara vad som helst, bara för att det heter en jätte fin bullerskärm som har ett fint namn. Hur ska det vara för att det ska funka bra? Jo, en bullerskärm ska funka bra om den fyller två funktioner. Om man har en bullerskärm för att begränsa det här problemet att ljudet går rakt igenom, eller hur? Men även för att dämpa in i rummet, precis som när man har stoppade möbler. Det dämpar. Och då är det, hur kan man göra så att det funkar på det här sättet, att det stoppar ljudet från ett håll till andra hållet? Hur kan man göra det? Om det är för hårt, då funkar det. Om man har någonting hårt här. Men ibland ser man bullerskärmar som är alldeles för mjuka, som det bara är tyg. Det är tyg, eller de tror oftast att genom att ha vilken absorbent som helst, en väldigt tunn absorbent eller en väldigt tunn tyg, alltså man har så här mitt mellan två, att det skulle funka automatiskt. Det funkar inte alltid. Det får inte vara för mjukt, alltså akustiskt mjukt menar jag. Så att det måste stoppa ljudet från ett håll till andra hållet. Men sen måste det vara tillräckligt absorberande. Om vi har bara någonting hårt, som en plywoodskiva, ett glas eller någonting sånt, det funkar inte heller. För att jo, det funkar det. Men allting som jag säger när jag pratar i telefon kommer tillbaka i form av eko. Och det stör mig. Och det stör han som sitter här bakom mig i större utsträckning. För att det här som jag säger, det är ointressant för honom. Så att en bullerskärm måste fylla två funktioner. Det måste vara hårt, men det måste vara mjukt. Hur ska ni veta vad som är lagom? För att här gäller det verkligen, det ska vara lagom. Jo, det måste vara gjort av en absorbent som har hög kvalitet som absorbent. Men det måste vara tillräckligt hårt och det får ni prova helt enkelt. Så enkelt är det. Stå på innan ni köper på varje sida och prova. Det här är bara att prova. Ingen logaritm, inga integraler, ingenting. Det här är praktiskt. Prova. Så att ni inte hör när ni står på varje sida. Men att den är gjort av en absorbent som har hög kvalitet så att ljudet inte studsar tillbaka. Förstår ni? Sen är det så här, när man har bullerskärmar eller en annan form av inredning som absorberar in i rummet, då är det så här att man behöver inte vänta tills ljudet studsar i väggar eller i tak för att det ska tappa energi. Man måste få ljudet att tappa energi
överallt, för att då försvinner ljudet mycket fortare. Förstår ni? Det här. Ett biljardbord. Ni kan se det framför er. Om jag skjuter här en boll. Pang. Vad händer om jag inte har någonting annat här? Det kommer att studsa och studsa och studsa och studsa massor med gånger. Eller hur? När stannar det? När stannar? När det har studsat tillräckligt mycket. När det har tappat energi tillräckligt många gånger. Hur gör vi så att det här stannar fortare? Om den träffar föremål här i mitten som gör att den tappar energi ännu fortare. Så här är det med ljudet. Ju mera ytor finns som är absorberande in i rummet, då tappar den energi fortare. Och då stannar det fortare också. Då blir det inte ekigt i rummet. Man behöver inte vänta på att den tappar energi på väggar eller i tak. Man kan göra mycket inredning i rummet. Tänk på det när ni inreder rummet. Att inte köpa alldeles för mycket hårda ytor. Alltså hårda stolar och hårda bokhyllor med hårda ytor. Försök ha mjuka ytor så mycket som möjligt. Den här principen har man använt i den här skolan. Vi hade en jätte, precis som här ute, en superjättehög glastorn där. Det var glas överallt. Det var så ekigt på grund av höjden och på grund av att det är glas överallt. Det gick inte att sätta absorbenter någonstans. Vad gjorde man då? Ja, men då använde den här metoden, den här principen. Vi byggde jättestora äpplen som vi vinklade åt olika håll. Och så hängde vi det i olika höjder. Det här är skolans logo. Det var arkitekten. Vi bara sa till arkitekten, vi måste ha det på det här sättet. Hitta på. Det är du som är skapare. Som har så mycket idéer om design. Och då tyckte hon att det här skulle vara snyggt. Och det var ju jättesnyggt. Och det funkar perfekt. Det är inte ekigt där inne. Nu har vi gått igenom första punkten. Var det svårt? Nej. Det är bara logik här. Ingen matte. Sen punkt nummer 2. Se till att använda stora absorberande ytor som står i proportion till rummets volym. Det här är jätteviktigt. Man tror att ljudet bara ska försvinna genom att köpa en liten snygg tavla. Eller någonting som heter också med något fint namn som någon har kommit på och tyckt att det här ska funka. Men den personen har inga kunskaper och bara vill sälja saker. Och så är det inte. Här gäller det att använda stora ytor. Och det ska stå i proportion till rummets volym. Jag kan inte säga så här många kvadratmeter. För att i den lokalen här ute som är enormt stort. Här är jättemånga kubikmeter. Då går det inte att använda bara en tavla som har den storleken. Det går inte. Som ni ser så finns det absorbenter överallt. Och det är ganska många kvadratmeter. Ganska mycket. Så det står i proportion till rummets volym. Och hur mycket ska det vara? Det är också beroende på hur mycket ni vill dämpa. I en lokal där det inte är så farligt, det ska dämpas lite grann. Då får det vara mindre ytor. Vill man dämpa mycket och det är stora problem, då får man använda större ytor. I det här kontoret så har man gjort på en väldigt stor del av ytan där. Det är 2/3 av ytan. Personen sitter här åt det här hållet. Och då har man gjort en stor yta där med absorbenter. Och det behöver inte vara vanliga vita plattor som det var tidigare. Och det var lite tråkigt och fyllt. Och det kanske har skapat ett dåligt rykte av akustiska åtgärder. Det är tråkigt och fyllt. Nu går det att göra hur snyggt.
som helst, man kan komma på vilka design som helst. Man kan välja vilka färger som helst. Som äpplena till exempel. Det behöver inte vara fyrkantigt. Man kan trycka ett foto. Som det här. Det här är VD:s barnbarn. Han fotade honom och tryckte det på tyget som funkade. Och det här är en tavla gjord av en absorbent. Som är bara att hänga upp. Till exempel. Man kan göra så här. Man kan bara hitta på vad som helst som ni tycker om. Förstår ni? Alltså jag säger hela tiden. Man har så starkt motstånd av det här med framförallt arkitekter som du nämnde. Det är så. Det finns olika orsaker. Men jag är helt övertygad av en viktig orsak är det här med estetiken också. De vill inte att vi akustiker ska komma och påverka deras konstnärliga idéer med fula plattor som ska hänga överallt. Och då säger jag, hur vill du att det ska se ut? Och då fixar vi det så att det ser ut som när arkitekten vill att det ska se ut. Bara att istället för att det ska vara hårt, det måste vara mjukt. Helt enkelt akustiskt mjukt. Och sen är det så att man tror oftast att det finns bara den här sort av absorbent som är mjuk. Det finns andra åtgärder. Som ni ser här bakom är en perforerad plywoodskiva. Ja, det funkar också. Inte alltid. När man vill sänka bullernivåer effektivt går inte att använda den där plywoodskiva. Men det går att använda i andra miljöer när det inte är såna extrema krav på alltså på att sänka bullernivåer till exempel. Det finns många andra åtgärder. Jag har gjort osynlig akustik. Men det går inte att berätta allting här. Men det här är väldigt spännande. Och det går att göra vad som helst. Jo, den här bilden är för att påminna mig om det som händer oftast i skolmiljöer. Det finns produkter som är jättesöta, en liten nallebjörn eller en liten figur där som är jättefin och söt. Och så tror personalen att det är en delfin som kostar 4000 spänn. Och sen tror personalen att för att det heter akustisk delfin, att den akustiska delfinen ska ha någon jätteförmåga att absorbera ljudet och sen ska försvinna genom det lilla hålet. Men så är det inte. Så en gång till. Ytan i proportion till rummets volym. Tänk på det, det är jätteviktigt. Sen går vi till punkt nummer 3. Ja? En liten fråga där. Okej. Okay. Det måste finnas någon typ av riktighet om man ska projektera ett jobb. Så. Att det måste... så. Någon typ av riktlinjer så att man, när man projekterar ett jobb, ofta är det så att de som beställer jobbet vet vad det kostar. Mm. Och då måste jag som projektledare eller byggnings måste kunna räkna på något. Det måste finnas någon typ av riktlinjer för hur stort det ska. Aha. Nej, men det är jättebra att du ställer den frågan och jag är tacksam för alla frågor för att jag är inne i mina tankar och idéer och det är bra att få frågor. Så här är det, jag kommer till det på slutet. Det finns väldigt bristfälliga riktlinjer om vad som gäller för att få en bra akustisk behandling, en bra klangbehandling i rummet. I reglerna står det väldigt väl beskrivet hur man ska begränsa trafikbuller, vilka nivåer man ska ha på ventilationsbuller, hur man ska bygga sig och så. Men när man kommer till den här lilla ämnet, hur man ska behandla ljudet i ett rum för att det ska vara rätt ljudnivåer här inne så att det inte blir ekigt. Det finns för få riktlinjer. För dåliga och för få. Jag kommer fram till det på slutet. Och vill ni jobba bra, vill ni inte jobba bara enligt riktlinjer och regler, så fäll den här lilla lappen, då blir det mycket bättre, faktiskt. Och punkt nummer 3.
Se till att taket är ordentligt nedpendlat och bildar volym. Nu kommer jag tillbaka till det här som jag förklarade i början med hur man ska jobba i låga frekvenser eller i högre frekvenser. Kommer ni ihåg det? Mm. Jag nämnde att det är ett stort problem med att jobba vid låga frekvenser. För det första, riktlinjerna. De säger att man ska mäta bara dBA-värde. dBA-värde struntar i låga frekvenser. Okej? Okay? Så vill ni jobba bra och dämpa låga frekvenser, då måste ni mäta dBC-värdet. dBC. Men vill ni dämpa i låga frekvenser, då är det absolut nödvändigt att man tar hänsyn till punkt nummer 3 som säger att för att kunna komma åt låga frekvenser måste man bygga taket på det här sättet. Om man har det här befintliga tak och väggar, då måste man bygga taket på det här sättet. Alltså det här akustiska taket menar jag. Och det kan vara de här plattorna, det kan vara akustikputs. Det finns olika sorters akustik under plattor. Okay? Men det är absolut nödvändigt för att komma åt låga frekvenser att bygga taket på det här sättet som går från kant till kant och att pendla ned taket så mycket som möjligt. Ja, så mycket som möjligt, hur mycket det är. Jag skriver det 250 mm. 250 mm är det som är rimligt i de flesta fall på grund av takhöjden. Man kan inte pendla ner taket så mycket som helst för att det finns andra krav på ventilation, på brand och säkerhet och så vidare. Så man måste ta hänsyn till det. Man kan inte komma till en förskola som redan har tak här och så pendlar man ner taket här. Okej, okay, så att man måste tänka på det. Det finns begränsningar med det här. Men det ideella är att pendla tak så mycket som möjligt. Har man väldigt höga takhöjder, då pendlar man ännu mer än 250. Jag säger 250 som det minsta jag strävar efter när det gäller talkommunikation. Och talkommunikation menar jag i ett klassrum. Eller vilken lokal som helst där jag behöver kommunicera på långa avstånd. Okej? Okay? För att. Varför? Kommer ni ihåg vad jag sa? Har man inte tagit bort låga frekvenser, då har man en maskeringseffekt. Så man måste ta bort låga frekvenser. Tänk på låga frekvenser som en dimma. En tjock dimma. Har man inte tagit bort det där, då ser vi inte varandra. Precis samma sak med ljudet. Har man inte tagit bort låga frekvenser hör vi inte varandra. Och på längre avstånd då är det mycket svårt att nå varandra. Så att man måste jobba jättemycket med låga frekvenser. Och låga frekvenser 250 mm. Är det mindre krav på talkommunikation i längre avstånd då behöver man inte pendla ner så mycket. Ju längre avstånd, desto mer nedpendling behövs för att komma åt låga frekvenser. Och det måste vara som en volym. En volym här inne. Det får inte vara en något som hänger. Ett sånt här tak som hänger så här. Det funkar inte för låga frekvenser. Vet ni varför? Om ni vill förstå lite mer och ni bara för att ni inte bara ska acceptera vad jag säger. Låga frekvenser, de har en väldigt lång våglängd. En lång våglängd. Har man inte en tillräckligt stor yta som täcker det här så funkar det inte, va? Har man inte den yta som behövs, som måste vara större än våglängden, då går det som dimma. Det bara går runt
och tillbaka, och det jobbar inte i de frekvenserna. Så det måste vara, tänk på det, volym, en volym från kant till kant och nedpendlad. För att det här avståndet har med våglängden också att göra. Sen är det så här att ibland går man inte från kant till kant för att det är fönster. Vi säger ett hus som har väldigt, väldigt stora fönsterpartier. Och då kan man inte nå fram dit. Då får man vinkla härifrån och upp. Eller man får helt enkelt bygga på det här sättet. Mot det befintliga taket. Men det måste bilda en volym. Och nedpendla. Kommer ni ihåg det? Mm. Viktigt. I den här bilden visar jag ett heltäckande undertak i ett klassrum. Men dessutom har jag också med en åtgärd vid kanten. Det kanske inte syns så tydligt. Men den här åtgärden utnyttjas om det är problem med nedpendling. Att man inte kan pendla ner taket. Då gör man så här att man använder hörnabsorbenter. För att grejen är att man måste ha volym bakom den här absorbenten. Och ibland går det inte att pendla ner taket. Då får man sätta upp plattor lite mera dikt. Eller ja, som det går. Och så kompletterar man med en hörnabsorbent. Det här är jätteviktigt. För att det är många som anlitar en akustikfirma. Som inte är en akustikfirma. Som är bara ett undertaksmontörfirma. Som sätter upp plattor, men de har inga kunskaper i akustik. Och så beställer man ett sånt här undertak och så kommer de och så sätter de dikt. Bang, klistrat sådär, puff, mot taket. Och det funkar inte. Det funkar inte. Och det kommer ni att se nu, vad är det för konsekvenser mer än de ekonomiska. Det är bara att kasta hela skräpet. Kasta bort det. Man har kastat bort pengar. Och jag ska förklara nu. Jag ska visa vad det är som händer när man har gjort så där. Så här är det. När man har ett tak monterat på det sättet dikt. Eller om man tror att man åtgärdar ett rum genom att bara ha en matta som den är på väggen. Man tror att man har gjort en bra åtgärd, då är det kört. Då har ni gjort den sämsta åtgärden man kan göra. Varför det? Det här är en 5 mm absorbent. Som den där mattan eller en 5 mm absorbent. Dikt mot taket eller en sån där matta som många tror. Att det räcker med att lägga en sån där matta och sen är det klart. Nej, det man har gjort är följande. Om man har gjort så, då har man den här absorptionskurvan. Absorptionskurvan visar att man absorberar lite grann vid 2000 Hz. Ännu mindre här och ingenting här. Vad har vi åstadkommit? I det fallet som här, i det här rummet, där jag vill att ni ska höra mig tydligt, då har jag åstadkommit en försämring. Varför det? Det är det här. 2000 Hz som är viktigt att behålla för att det ligger konsonanter. Det är konsonanter som ger tydlighet i talet. Det vill jag behålla. Och det är det som jag har tagit bort. Vad är det som jag vill ta bort för en bra taltydlighet? Det som jag vill ta bort i första hand, det är maskeringseffekten. Som de här lågfrekventa som de här frekvenserna ger. Och det har jag kvar alltihopa. Eller hur? Dessutom alltså vokalområden som också ger maskeringseffekten. Den är kvar också. Så nu har jag tagit bort det som är nyttigt. Jag har börjat kappa blommorna här. Och det här är ogräset som är kvar. Så det är det som jag åstadkommer om jag tillåter att ett undertaksfirma
sätter de här plattorna dikt i taket. Eller om jag satsar jättemycket pengar på en jättesnygg konst. Det kan kosta 20 000 eller mera. Och så jag tror att det, oj, det blir jättebra här för att det är en textil. Eller den här. Och så har jag gjort en försämring. Och så har jag kastat bort 20 000, 30 000, 50 000. Det kan kosta hur mycket som helst. Okej, okay? Så tänk på det. Nu går vi vidare. De här absorbenterna. De har olika tjocklekar. Jag ska låta det gå runt så att ni får testa. De har olika tjocklekar. Det finns olika leverantörer. Tjockleken, vad är skillnad? Vad är det som händer? Om jag använder en 20 mm som sätt dikt på samma sätt som tidigare, då blir det en ännu sämre försämring. För att nu har jag dämpat de här konsonantområdena ännu mer. Och så har jag ogräset kvar. Skräpet är kvar. Och så har jag gjort en åtgärd som kostade mera pengar. Eller hur? För 20 mm är dyrare än 5 mm. Så jag har satsat mera pengar och är mera frustrerad efteråt. Det här är vid talkommunikation. Om jag ska stå här och ni vill höra min röst klart och tydligt, då kan man inte göra den här åtgärden. När kan man göra den här åtgärden? När? När? Då är det när jag vill dämpa röster. Eller slammer, till exempel bestick, tallrik, allt det här, kling, kling, kling. Barnröster, små barn, de låter mycket vid höga frekvenser. När i en matsal till exempel som låter mycket kling, kling, ja, då är det bra. Då är det bra att göra det här på väggen. Man sätter upp de här 20 mm absorbenterna på väggen. Men man kan inte glömma bort att ta bort låga frekvenser. För i en matsal, i ett kök, finns det massor med lågfrekvensabsorption också. Men självklart kan man börja göra så på väggen. För att kompensera och göra både och. Förstår ni vad jag menar? Att man kan inte endast göra det här. Nästa steg är 40 mm. Och det är den här som går runt nu. Den är 40 mm och på samma sätt. För att upprepa samma sak. När man vill ta bort röster i skolor, på dagis. Det är mycket sådana röster, mycket sådana frekvenser. Slammer, bestick. Det ligger allting här. Det måste man göra på väggen. Man kan klistra sådana här absorbenter överallt. Bakom möbler, bakom deras såna här små väggar där de leker och sådana saker. Men man kan inte glömma bort låga frekvenser. Hur kommer man åt låga frekvenser? Ja, lyft bakom absorbenten. Som jag förklarade tidigare. 210 mm har jag här. Lyft bakom absorbenten. Och så absorbenten. Så man har i princip, för att göra det enkelt för er, lågfrekvensabsorption i taket. Genom att pendla ner taket 250 mm. Eller har man problem eller begränsningar med det, då måste man använda hörnabsorbenter. Eller någon annan form av lågfrekvensabsorption. Det finns andra metoder också. Inte bara med mjuka absorbenter. Och så får man komplettera på väggar med de här 20 eller 40 mm. För att dämpa i hela området. Så att man måste ge en komplettering. Så. Det är så här att det är väldigt, väldigt svårt när man har fått ett uppdrag med ett kommärkt hus. Ett kommärkt hus, i ett kommärkt hus kan man inte sätta upp plattor i taket. Man kan inte göra någonting på väggar och det finns många begränsningar. Förra året var vi färdiga med rådhuset i Stockholm, alltså Stockholms tingsrätt, som är ett jättegammalt hus från 1600,
1700-talet. Och det var jätteextrema krav på att göra någonting där. Jo, det var en utmaning det där att hitta på någonting. Vad ska man göra? Går det inte att göra någonting i taket, ingenting på väggar? Det fanns jättehårda krav på talfattbarheten därför att det skulle spelas in allting. Så att det skulle vara en miljö som man har i en vanlig inspelningsmusikstudio. Ja, då fick man tänka. Och då gjorde man ett absorberande golv. Och man gjorde absorberande möbler. Så att allt akustik där ligger i golvet som inte syns. Ligger i möbler och ligger jämnt överallt i all design som finns där inne. Det går, jag menar, nu riktar jag mig till någon arkitekt som finns här. Jag vet inte vem det är. Du? Jag menar bara på att det finns att göra vad som helst, okej? Så att jag tänker många gånger, alltså, jag måste prata till de få arkitekterna som kommer och är intresserade. För att det är så, det är akustik, oj vad ful, nej det blir ful, det vill vi inte ha. Och det går att göra vad som helst som är snyggt och som är osynligt om man vill. Men grejen är att det måste fungera för människor som ska vistas där. Det måste fungera för att om det inte funkar i en skola, om det funkar inte att jobba eller prata i de här lokalerna, då vad ska vi göra med att det ska vara snyggt och inte funka? Du skulle säga någonting? Nej? Nej, okej. Okay. Men i alla fall. Ja, det säger jag också på det. Jag tycker också som du. Den här var en matsal. Och då var det självklart att vi måste anpassa oss. Det måste vara en kommunikation hela tiden. Vad som är också möjligt. För att ska man göra sådana lyxiga åtgärder, då kostar det mycket pengar. Och det är inte alltid som möjligt. Så att i den här matsalen så har man hängt upp de här vertikala och så har man gjort lite grann som i taket med lite växter runt omkring och så. Helt bra blir det inte. Okej, men det är bättre än ingenting. Jag säger bara att skolverksamhet, flytta dem från komäkta hus. Skolverksamhet, för att det är väldigt, väldigt viktigt att undervisningen ska fungera. Och i kommärkta hus finns det för få möjligheter att fixa det akustiskt på grund av ekonomi. Det finns alltid möjligheter, men det finns inte ekonomiska möjligheter när det gäller skolor att komma så långt med de här lyxiga åtgärderna. Sen går vi till punkt 4, va? Det här är också jätteviktigt. Och det handlar om kvalitet på absorbenter. När det handlar om absorption. Nu pratar vi om bullerdämpning enbart. Nu ska jag prata bara om bullerdämpning. Vi ska dämpa så mycket som möjligt. Det ska vara så tyst som möjligt. Vi ska inte tänka på någonting annat med reflexer eller någonting. Nu ska vi bara dämpa. Ja, för att dämpa, då handlar det inte bara om det här med att bry oss i vilket frekvensområde. Utan vi måste välja material som har bra kvalitet. Och bra kvalitet, det betyder i det här ämnet absorptionsfaktor. Absorptionsfaktor kallar vi för alfa. Kalla här. Aj. Jo, absorptionsfaktor alfa. Om det är 0, som i den här bilden, det är borta. Absorptionsfaktor alfa 0 betyder att allting reflekteras. Allting kommer tillbaka. Det materialet absorberar ingenting. 0. 0% absorption. Absorption alfa 1 betyder att allting absorberas
100%, ingenting kommer tillbaka. Så enkelt är det. Ja, och vad händer då när vi ska absorbera så effektivt som möjligt, så mycket som möjligt? Det är en självklarhet att vi måste välja material som har alfa 1 eller så nära 1 som möjligt. Och varning här. Om ni ska jobba med bullerdämpning och om ni vill absorbera, ta bort så mycket buller som möjligt. Nej, man kan inte nöja sig med en alfa 0,6, inte 0,7, inte 0,8. Bara för att det är lite billigare. Den här snålheten kommer att kosta pengar. Precis som med att pendla ner taket. Om man väljer 0,7 eller 0,8 på ett dagis kommer ni att vara hur missnöjda som helst. Så satsa på rätt grej, på rätt kvalitet. Annars kommer ni att bara kasta bort pengar. För att det kommer inte att vara den effekten som ni förväntar er. Det måste vara rätt kvalitet med så hög alfavärde som möjligt. Mellan 0,9 och 1. Och titta hela tiden inte bara på det totala alfavärde. Vi har pratat här om hela frekvensområdet från 50 Hz och uppåt. Titta på hela frekvensområdet. De redovisas i en form av kurva. De redovisas alla material som är godkända. De redovisar det här alfavärdet i en form av kurva. Och de ser ofta ut, det kan se ut som här. De ser ofta ut så här. De har väldigt sällan bra alfavärde. Det här är frekvens och det här är alfa. De har väldigt sällan ett bra alfavärde här nere. För att här nere beror på det här med nätpendling. Man måste pendla ner, man måste lämna luftavstånd bakom absorbenten. Det finns inget material som har ett bra alfavärde väldigt längre ner i frekvens. Det här beror väldigt mycket på det här med nätpendling. Men titta väldigt noga från 125 och uppåt hur det beter sig. Okej, vill ni dämpa mycket, då måste ni få bra alfavärde i hela frekvensområdet. Och inte bara ett totalt alfavärde, för då vet vi inte vad de håller på med. Ett totalt alfavärde, det kan se ut bra totalt, men det kan vara jättebra här och sen låg här, eller vad vet jag. Det kan se väldigt olika ut. Förstår ni? Vill ni hålla på med bullerdämpning? Det är så höga alfavärde som möjligt i hela frekvensområdet. Jo. Sen är det så här att har man gjort felaktiga åtgärder, det här är bara en representativ mätning. Har man gjort felaktiga åtgärder, då har man lämnat kvar höga nivåer här. Som oftast är när man kommer till en skola och mäter. Då har man inte bara höga nivåer här. Det här att det är lite lägre här betyder inte att det är låga nivåer. Om man läser så är det kan vara ganska mycket ändå. Men det brukar vara mycket, mycket högre nivåer vid låga frekvenser. Varför det? Man har inte pendlat ner taket. Man har inte lämnat luftavstånd bakom absorbenter. Man har inte använt korrekt material. Och man har inte följt de här grejerna som jag har pratat om hittills. Och det här är jätteviktigt. Att man inte har för mycket av lågfrekvent buller en gång till. För att det har maskeringseffekt. Har vi jobbat enbart här, då blir det att det här maskerar och vi måste skrika i alla fall. Har vi jobbat bara det i det här området, då måste vi skrika i alla fall. Och då har vi inte åstadkommit så mycket. En annan princip som är jätteviktigt, det är att man inte får ha hårda parallella ytor. Det är punkt nummer 5. Och det här är väldigt vanligt nu och modernt. Förlåt, arkitekt. Men
Jo, tyvärr är att det inte finns förståelse för det här med funktionen. Och har man en lokal, det här är väldigt vanligt. Kontor, det kan vara klassrum, det kan vara vad som helst. Det här är jättevanligt. Jag gillar när det är ljust och fint. Men man måste tänka två gånger hur man ska placera de här glasytorna. För att nu har man till exempel ett jättestor glasparti här på den här sidan. Då kan man inte ha glas på den här sidan. Det finns sådana mötesrum och konferensrum där man har glas på båda sidor. Och då blir det, alltså det är en jättedålig taluppfattbarhet. Det går inte att kommunicera där inne. Har ni varit i en tunnel och lekt någon gång och skrikit där inne i en tunnel? Det heter fladder-eko. När man klappar händer i en tunnel, den effekten av fladder-eko, det är det som uppstår när man har två hårda parallella ytor. Det studsar här. Det man kan ha mycket absorption på de två. Det är som i en tunnel. Det är öppet här och det är öppet här. Men det är hårt så. Och klappa händer i en tunnel så får ni uppleva den effekten. Den är jätteroligt när man vill leka lite där inne. Men inte när man vill samtala, när man vill ha möte och kommunicera med varandra. Det går inte. Det studsar fram och tillbaka här och det slutar aldrig. Så att har man ett glasparti här får man inte ha något glas här. Har man glas här får man inte ha glas där. Så att här och där måste vara mjukt. Jag menar akustiskt mjukt. Man måste ha absorbenter. Eller till exempel, om man vill ändå ha glas på båda sidor, då finns den här möjligheten. Det är lamellgardiner som har blivit... Alltså de är gjorda av det här material som ni har provat nu. Och det funkar. Det är inte 100% absorption på dem. Vi har provat de här 0,6-0,7. Men även när de är öppna så har de en absorption och det funkar. Och man måste ha glas på båda sidor. Ibland är det befintliga lokaler och det går inte bara att riva. Nu handlar det bara att åtgärda. Och då är det en skaplig bra åtgärd för att då kan man fortfarande se rakt igenom. Och det funkar som absorbent. Så att det är en möjlighet. Men i princip vid projektering måste man tänka på det här. Eller vinkla väggar som är kostsamma. Och då säger projektledningen nej. Det blir för dyrt. Och vinkla väggar eller göra såna här grejer som vi tycker kan vara väldigt tjusiga. Men det blir för dyrt att göra på ett otraditionellt sätt. Så tänk lite på det här hur man ska placera glas. Eller om man har det att man får helt enkelt använda draperier. Om man tycker att de här är dyra till exempel, då kan man använda draperier. Men då måste man tänka, aha, draperier. Då går det inte att använda vilka draperier som helst. Ops, det här är viktigt. Bli inte förvirrade nu. Det här tyget som jag ska visa nu, det är ett väldigt poröst tyg. Akustiskt poröst tyg. Om ni blåser rakt igenom, då är det väldigt lätt att blåsa rakt igenom. Väldigt lätt. Det är det här tyget som vi använder för att framför absorbenten. För att om man har en för tätt tyg, att när man blåser, att det inte går att blåsa, då täpper det till och då funkar inte absorbenten. Så det är det här som man använder framför absorbenten. Ifall man vill ha någon fotomotiv eller någon annan form av design. Men draperier. Nu kommer jag till draperier. Du får känna lite. Det här är framför absorbenten. Draperier, det är motsatsen. Inte att det ska vara svårt att blåsa. Det måste gå lätt att blåsa. Men tyget måste bli varmt. Det måste bli varmt. Det är som ulltyg.
eller filttyg. När ni kommer hem och blåser igenom filten som ni använder på vinter. Då, det går lätt att blåsa igenom, men det blir varmt. Och när det blir varmt, då är det energiförlust. Och det är det som fungerar som absorption i form av draperier. Om ni använder draperier gjorda av det där tyget, då funkar det inte. Allting går rakt igenom. Det blir ingen energiförlust. Blir ingen energiförlust, då försvinner inte ljudet. Det studsar tillbaka precis lika mycket som den kom. Okej? Vill ni använda draperier, använd tyg som är tjock i form av filt eller ulltyg. Man kan till och med använda någonting som behöver inte vara snyggt bakom. Och så kan man ha ett ytskikt i form av något annat tyg som inte behöver vara akustiskt tyg som det där. Om man vill ha lite snyggare så. Men alltid måste gå och blåsa rakt igenom. Och det som ska funka akustiskt måste bli varmt. Ja, och sen är det var det här med restaurangen, just det. Restauranger, alla pratar om restauranger. Restauranger är en miljö som, jo, det är inte den här situationen som i ett klassrum eller här när vi behöver prata på långa avstånd här. Eller hur? Men ändå är det ganska jobbigt när alla ska prata samtidigt och det, man hör inte varandra när man sitter jättenära och ändå måste man skrika. Så det måste man också dämpa. Inte lika effektivt som tidigare att man måste pendla ner så himla mycket. För att det är inte det här behovet att kommunicera på långt avstånd så viktigt. Men man måste pendla lite grann. Det är inte så stora krav på 250 mm, men man måste pendla lite grann. Och man måste komplettera på väggar. För att det handlar om rester. I restaurangmiljö handlar det om rester. Rester var där uppe i de här höga frekvenser, eller hur? I höga frekvenser, då räcker det med 20-40 mm på väggar. Men man måste komplettera på väggar, för att annars uppstår fladdereko. Och fladdereko, det är samma som aldrig eko. Det lägger sig som en matta. Och då blir det här bullermatta som gör att vi inte kan höra varandra, även om vi sitter så här och man måste skrika. Så det räcker inte med taket. Man måste komplettera med väggar också. Mm. Var ska man placera absorbenter? Det är nästa fråga. Och det har med fladdereko att göra. Vi har redan sagt att vi kan inte ha två parallella ytor. Så det är logiskt också att tänka, ska man inte ha två parallella ytor? Då måste man ha, om man har två reflekterande, då måste man ha två absorberande. Eller hur? Det är en princip. Men sen är det nästa steg. Om man redan har det så här och så här, då är det nästa grej. Om jag, det här som du redan har nämnt, om jag har en lärare som står här och här sitter alla elever i form av grupparbete. Vi ska inte prata om katederundervisning längre. Nu är det grupparbete som gäller, men ändå. Många säger till mig, varför säger du det här som jag ska prata om nu med placeringar, reflekterande och absorberande ytor på det här sättet när vi inte har katederundervisning? Nej, ni har inte katederundervisning, det är jättebra. Men det finns fortfarande en tavla. Och så länge jag ser en tavla i en skollokal betyder det för mig som tänker bara logiskt. Jag håller inte på med logaritmer här. Bara logik. Så länge jag ser en tavla betyder det att det finns behov av att en lärare kommer fram och pratar. Och visar här framme någonting för sina elever. Eller hur? Den dag jag inte ser en tavla, då kan vi snacka lite annorlunda grejer. Men så länge det är en tavla här, då ska vi säga så här som princip för ett klassrum och en lokal där man har behov av att prata på längre avstånd. Då säger vi så här, och det är punkt 6 och punkt 7.
här där man står och pratar, här framme, måste man ha hårda ytor. Här lite hårt, lite hårt, lite hårt. Så. Som knuffar fram, som stödjer min röst. Resten av klassrummet i taket måste vara mjukt. Så att även om man använder samma fabrikat eller leverantör av plattor i taket kan man faktiskt skilja mellan den här ytan och den här ytan. Här väljer man ett material som har väldigt hög alfavärde. Mycket absorption. Här ska vara mycket, mycket, mycket absorption. Mycket alfavärde, mycket nedpendling. Här mycket absorption, mycket absorption. Här i den här ytan mycket absorption, så mycket som möjligt. Men här ska det vara hårt. Hårt kan vara plywood, det kan vara gips. Det kan vara samma leverantör som har olika plattor med olika alfavärde. Så här ska vara mycket alfavärde, låg alfavärde. Förstår ni? Så, fram med rösten i den situationen. Och här har jag visat med den här bilden en anslagstavla gjort av det här materialet, 20 mm, 40 mm. Placera absorbenter runt den här ytan plus taket. Reflekterande ytor, som sagt, här framme. Men ska man gå lite längre i kunskapsnivå, ska man göra lite mer avancerat, då kan man jobba med andra ytor i rummet också, som där i bilden. Det finns andra ytor i rummet som man kan vinkla och göra hårt. De flesta tror, till exempel i den här situationen, att det är den här som hör sämst, för att den sitter längre bort. Men så är det inte, utan det är den här. Vet ni varför? Utan att ha den här reflektorn där i taket. För att den som sitter längre bort, den får en reflex från väggen. En tidig reflex. Och den reflexen stödjer rösten från läraren. Den här har en stöd av rösten från väggen. Men inte den här. Den här som sitter här i mitten, han hör sämst av alla. Och det ger underverk. I det här fallet, om man vinklar där uppe med en hård yta. Vad ger man? Man har en hård yta som vinklas på det här sättet. Så får man en tidig reflex som stödjer framförallt konsonantområdena. Mm. Så man måste vara lite, kan man säga, man måste ha lite erfarenhet för att jobba med den här biten. Sen finns det ytterligare någonting annat. Har man gjort den här hårda ytan av en sån material som heter diffusor. Vad händer då när man gör det här? Vad tror ni? Säg någonting. Ja, bra. Ser du? Logik bara här. Det sprider. Och istället för att få en väldigt snabb studs tillbaka, då får man väldigt många små. Och jättemånga små som kommer väldigt, väldigt tätt på varandra. Väldigt, väldigt snabbt. Och då hinner hjärnan med. Vår hjärna reagerar inte på den här snabba studsen. Man hinner inte riktigt med. Den hinner mycket bättre om den kommer i små, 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 små mängder men sprida. Den här finns i olika varianter. Jag har tagit med mig två. Det finns i olika varianter som jobbar på olika sätt i olika frekvensområden. Det som händer är det här. Vackert, va? Så är det med ljudet. Ljudet kan vara hur vackert som helst. Vet man hur man jobbar med ljudet? Behöver inte vara bull längre. Man glömmer bort att bullet finns om man har jobbat på rätt sätt. Har man dämpat
Har man tagit bort låga frekvenser? Har man dämpat buller? Har man tagit bort ogräset? Om ni följer den här listan, det kommer att vara enkelt och bra. Men ytterligare, vill man göra det ännu vackrare, då kan man använda sig av de här metoderna. Och det kan vara hur vackert som helst. Det kan vara när det gäller musik eller när det gäller taluppfattbarhet kan man göra mirakel. Alltså man kan uppfatta ljud på ett sätt som sällan uppfattas i få miljöer. Hjärnan, alltså det som vi upplever, som vi tror att vi hör, det är inte det som når vårt öra, utan det vi hinner bearbeta. Ju äldre vi blir, desto segare blir vår hjärna. Och det finns också personer med hörselnedsättningar som inte beror helt enkelt på någonting i själva örat, utan det kan vara en koppling mellan örat och hjärnan som är lite problem med. Har man gjort det här, då ger man möjlighet att uppfatta ljudet på ett behagligare och ett bättre sätt. Då blir det bättre taluppfattbarhet. Det här är en biosalong i Nacka som är väldigt, har blivit väldigt berömd. Och det är inte mer att man har använt sig av de här diffusorerna i stor utsträckning. Det finns hur mycket som helst. Men det är inte bara det, utan man har jobbat med lågfrekvensabsorption. Det finns inga stående vågor som höjer och sänker de här frekvenserna här och där, utan man har gjort en åtgärd med allt det här som jag har sagt hittills. Och den kombinationen ger en otroligt vacker klang. Det är jättebehagligt. Och det kan vara lite höga nivåer, men det kan upplevas på ett väldigt behagligt sätt. Så det gäller för bio, teater, opera och så vidare. Det här är en kulturskola i Falkenberg. Och det är väldigt, väldigt hög klass på den. Det finns mycket, mycket diffuserande. Ni ser på en hel sida där och även i taket. Men om ni detaljerar bilden så ser ni att det finns en del som är absorberande och den andra är diffuserande. På vissa delar spelar man vissa instrument och på andra instrument. Vad tror ni att man kan spela på den här delen? Det är piano, det är violin och sådana saker. Och det är mycket absorption, det är trummor och sånt som har mera starkare lågfrekvent ljud. Så man kan ha olika klangbehandlingar på olika delar av rummet. Och så här är det, va? När man har jobbat på rätt sätt så får man den här effekten. Det blir jättefint. Och det jag vill säga med det hela är att det finns mycket man kan göra. Man kan forma ljudet precis som man vill. Det kan vara hur vackert som helst. Men det gäller att förstå att det finns de här metoderna. Och det går att göra vad man vill. Och hur snyggt man vill, hur estetiskt man vill. Det finns många, många möjligheter. Så att man får ändra lite bild på det här med akustik är bara ett undertak. Akustik är inte bara ett undertak. Man kan göra mycket grejer. Och sen är det så här, för att avsluta det hela, det finns också många förklaringar till varför det ser ut som det gör. Men en viktig förklaring är framförallt, efter allting jag har berättat och som är extremt viktigt att ta hänsyn till när man ska jobba med klangbehandling i ett rum, är att ni har på en timme insett hur många saker är det som behövs. Egentligen är det inte så svåra saker, men det är 7 punkter, eller hur? Och i regler och föreskrifter finns det bara en punkt. Och det är självklart att det inte räcker för att få en bra klangbehandling i ett rum. Det räcker inte. Det enda som finns är en tabell som säger att efterklangstiden ska vara 0,4 eller 0,5 eller vad det är. Vad är efterklangstid? Man kommer och mäter efterklangstid. Man alstrar ett impulsljud med en högtalare, pistol eller vad det är.
Och så möter man, vi säger att ljudet, det här är nivå, dB, och det här är tid, T. Efter klanstiden mäter, från när man, nivån har sjunkit 5 decibel, då mäter man tid som det tar från den här punkten till den här punkten, och då har nivån sjunkit 6 decibel ytterligare. Den här tiden som tar för ljudet här, det här är efterklanstiden. Och då finns det en tabell, en vacker tabell som säger i ett klassrum ska vi ha 0,5 sekunder. Jo, alltså det finns rum som mäter 0,5 sekunder som kan vara jättebra, men det finns rum som mäter 0,5 och kan vara hur dåliga som helst. Och det går inte att vara där inne. Alltså efterklanstid kan inte vara det endaste parametern som bestämmer allting. Efterklanstid säger inte någonting om det här med hårda parallella ytor. Det kan finnas mycket absorption i taket och då kan det nå 0,5, men det är fortfarande hårda parallella ytor. Efterklanstid säger ingenting om någonting egentligen. Det är ett mått som man måste ha. Men det är ett osäkert mått och det är ingen garanti för att det ska bli bra. Jag har gjort en undersökning för SISAB. SISAB är ansvarig och förvaltar Stockholms skolor. Och innan när vi fick ramavtal med dem så gjorde vi en undersökning för att vara säkra på hur vi skulle jobba vidare den. Och då var det så här att vi byggde två rum på olika sätt. Båda rum mätte 2,5 sekunder. Så vi gjorde så. 0,5 sekunder i båda rum. Men de var byggda på olika sätt med olika material. Båda rum mätte 0,5, okej? Men i ett av rummen, det gick inte att vara. Alltså barnen blev helt tokiga där inne. Det var såna höga ljudnivåer där inne så man fick riva hela rummet. I det andra rummet som också mätte 0,5, då var det hur tyst och lugnt som helst. Och då började vi fundera, aha, det är det vi har misstänkt hela tiden. Efterklanstiden räcker inte. Men vad är det som är problemet? Jo, problemet är de här punkterna, självklart. Men också det här att ett material, den här lilla biten som man inte mäter, här i början. Den är jätteviktig. Och den redovisas inte i det här efterklanstidsvärdet eftersom det är bara härifrån och hit. Den här lilla biten här visar tidiga reflexer. Det här som jag har sagt, tidiga reflexer, de är viktiga här. Här framme och på den här biten som jag visade där bak. På vissa ställen i rummet, man måste vara jätteduktig för att förstå var någonstans man ska placera tidiga reflexer. Annars blir det fel. Om man placerar tidiga reflexer var som helst i taket. Vad är det som händer? Tidiga reflexer, det sägs av sig själv med sitt namn. Det är det som kommer tillbaka. Det som kommer tillbaka väldigt tidigt. Det är det du upplevs som höga nivåer. Och vad händer när vi upplever höga nivåer? Det är en psykologisk effekt. När vi upplever att någonting är starkt, då höjer vi rösten. Det finns material, de här två olika. De beter sig likadant härifrån och hit. Men ett av dem hade väldigt starka tidiga reflexer och det andra hade inte tidiga reflexer. Så i det här case där det var tidiga reflexer, då upplevde barnen att det var starka nivåer. Och det var det som påverkade dem att höja sin röst. Man fick riva det och det var 0,5 efterklanstid. Hur ska ni undvika det? Bara en tips så att det inte blir så komplicerat. Höga alfavärden. Vill ni dämpa så mycket som möjligt, så höga alfavärden som möjligt.
Och nej är inte med 0,8, utan ska man undvika tidiga reflexer, då måste det vara 0,9 till 1 i alfavärde. Så är det. Punkt slut. Tack så mycket. Jag tror att samtliga känner att ni har fått lite varmtida funderingar på hur man kan åstadkomma bra ljudmiljöer. Jag tror att det kommer till flera frågor, men vi tar dem i samband med panelbyggdomen. Nu finns det kaffe där ute och vi återfann oss här 20:15. Vi kan börja dra